Det är lite väl mycket snigelsex nu, killar. Det är lite väl mycket snigelsex nu. Akta tennis coast posen, Conor, nu hamnar du så här. Alltså jag gör det, fan. Ja, visst. Se upp. Jag har aldrig blivit så här. Jo, sen börjar jag filma igen. Alltså, jag tror inte att jag fangar. Så börjar jag filma igen. Ordentliga hugg nu, Tim. Hela kroppen bakom. Våga.